Hallå, hallå och välkomna till Hexagon podcast nummer 11. Som ni ser så är det bara jag idag, jag Nox. Har räknat ut och turnerar, så jag kommer sakna lite. Men ja, därför kommer det vara lite speciellt avsnitt då, med tanke bara jag som kör. Och så får jag se hur länge jag håller på. Jag kommer ta det som vanligt som vi har, och så får vi se hur långt det landar. Men ja, vi får se. Men om ni, nu när jag är själv då, så tänkte jag köra att vi, om ni har lite frågor och sånt, så det är bara att skriva det i chatten, så tar jag dem direkt. Så jag har någon att prata med i alla fall. Annars så får vi se hur det går. Det kommer bli lite ensamt, men jag tror det funkar. Yes, vi börjar med det vi saknar redan. Det jag har lirat i veckan blir det här i sådana fall. Jag har lirat ganska få spel, tror jag. Jag har väldigt mycket att göra veckan, så jag bara led lite, eller veckorna. Jag försökte mig på Final Fantasy 15, försökte klara det faktiskt, men för jag kände att jag var i slutet och tänkte, ja men jag kan väl köra klart det, men sen när jag väl kommit till slutet så är det ju så jäkla svåra bossar, eller bossar och fiender. Det är som en himla överlevlare än vad jag är, så då säger jag, det här var ju kul. Jag trodde att jag hade levlat, för jag känns som jag hade liksom nötat det lite själv, men icke sig. Alltså jag brukar göra så att jag gör många små quest hela tiden, eller side quest innan jag går vidare. Men jag känner mig lite överlevlad, men sen när jag kom dit, alltså shit, alltså det är riktigt svåra grejer. Så nu har jag tänkt att gå tillbaka, göra alla side quest och sen ta slutet. Även om det ska låsa upp sig saker på slutet också, så får jag helt enkelt bara se vad som kommer då. Jag har även gett mig på att köra Quantum Break. Quantum Break är faktiskt, vad jag minns, så är det Microsofts första cross-platform-spel, som var det, eller cross-buy tror jag att det heter, jag kommer inte ihåg exakt vad det heter, men det är att du kan köpa det på ett ställe och få det på både på datorn och på konsol då, som är Xbox. Så jag köpte det, och så satte jag mig ner och tänkte köra nu då. Det är ett jäkligt coolt spel, men som alla som abilities och coola, jag kanske ska berätta vad det handlar om här. Det är ett tredjepersons shooter, och du är en kille som har en bror som har forskat lite med det här med resa i tid. Så det som händer då är att de startar igång den här tidsmaskinen, och så ska de börja resa i tid, men där börjar maskinen gå sönder, och en blir fast i maskinen, du blir fast utanför, och så händer någonting, så får du i plötsligt tidskrafter då. Så då kan du dasha, du kan skydda, du kan sakta ner tiden på ett visst ställe och bara liksom mata in skott så de liksom stackas utanför, och sen smälls på då, på personen eller föremålet du skjuter på. Så det är jävligt coolt, men ja, storyn är lite svårare än mig, för det är också det unika med spelet är också det att de tänkte göra en serie på det också, men de valde att lägga avsnitten i, jag tror att det skulle vara så här som simultanserie, men de har lagt avsnitten i spelet istället, så då kommer en paus, och då kommer det 20 minuters serieavsnitt du får se på. Konceptet är ganska coolt, det är unikt, jag gillar ju unika grejer, men alltså, jag ville bara spela egentligen. Så fort ett sånt avsnitt kommer, då känner jag bara, nu får jag sitta och vänta här tills jag får spela liksom. Jag vill ju bara spela spelet, vilket var lite drygt med det, tycker jag. Det är väl den enda nackdelen. Men annars, effekterna är coola som helst. Grafiken är lite sådär, den är okej, men ja, gameplayet och ens förmågor är jävligt balla faktiskt, tycker jag. Ja, det var that's it då, första delen. Yes, vi kan gå direkt på nyheter. Det första nyheten jag skulle prata om, eller bara ventilera om, det är att GTA släppte ett nytt game mode som var Tiny Racers. Och det påminner väldigt mycket om, så man kan muta det här så man kan se gameplayen på det, väldigt mycket om gamla Micro Machines, att du ser ovanför och spelar och racear liksom, men i GTA istället. Jag har själv tyvärr inte testat det, men jag vet inte, jag tycker det ser lite meh ut. Alltså, nya GTA Game Mode har en tendens att vara jättepopulär i början,
Men sen försvinner de direkt bland mängden liksom. För folk vill bara köra det som ger mest pengar, eller det som är liksom kul. Och det här ser lite sådär ut. Det är lite coola power-ups och sånt där. Men ja, det är inte riktigt GTA. De lägger in för mycket game mode tycker jag. Och det blir så mycket att alla som spelar GTA, det är väl många som är ju väldigt många som spelar, men det blir att så att väldigt många spelar mycket olika, så det är svårt att hitta någon i game mode som man vill spela. Så det jag hoppas med nästa spel som att Rockstar tar till det här, att med nästa som blir Red Dead eller vad nu blir GTA 6 de kommer göra likadan multiplayer i, det är att man bantar ner game modesen lite, gör det mer fokuserat på game modes, kanske ta bort de här vanliga game modes som deathmatch, race, bara hålla sig till just de här adversary modes som det här ska vara, och det ska vara ett liksom, adversary, nytt adversary mode i GTA, och bara fokusera på sånt istället som är det roliga med GTA, alltså sådana här konstiga game modes som är liksom GTAs det bästa med GTA, som typ Hasta la Vista som det heter, där det är cyklar som ska cykla ifrån lastbilar. Det är ju hur kul som helst, men det finns inte annat spel, så jag hoppas att de fokuserar mer på adversary mode, så är de liksom, andra game modes är bra, så tycker jag att de är fortfarande roligast med just adversary game modes. Och det är liksom, ja, nej, för många game modes i GTA, det blir folk sprider sig lite för mycket tror jag. Så hoppas på att de kanske lär sig det i framtiden, men vi får se. De har pumpat ut mycket innehåll i GTA, men hur mycket är det som man kommer spela mer än 10 halvtimme timme? Ja, jag vet inte, vi får se. Nästa nyhet, den största nyheten är nog är det här att de hade live event på nya COD och presenterade det. Ska vi se, kan få fram trailern här under tiden. Som är nya COD World War 2. Det var ju ganska förutsägbart. De hade ju bekräftat det, sen hade de även, ska se om jag kan ta full screen på den, sen hade de även blivit läckt. Samma grej. Och jag vet inte, alltså det ser ju jävligt snyggt ut, grafiken är snyggt, effekter, regnet som ni ser här just nu, det är snyggt, jävligt snyggt, men det är så att jag känner att allting känns så gjort. De är ju väldigt klyschiga med deras single players i COD, men liksom det är fortfarande coola singleplayer, men väldigt klyschiga, och nu sätter de det i en väldigt klyschig singleplayer i en setting jag redan varit i så många gånger. Och de har sedan bekräftat att men du kommer vara på som D-Day på Normandy, men jag har varit där så många gånger, kommer ni göra det så mycket bättre liksom? Ja, jag är lite skeptisk och till det faktiskt, får se, men vi får se hur det blir. Ska vi se vart den vill jag ta fram. Men ja, de tog fram massa nytt innehåll, så vi kan gå igenom lite här och se vad jag tycker om det. Så man ska ha, givetvis ha multiplayer, kampanj, dark, se om det kanske är någon sån här dark kampanj som de hade med Infinite War, för att man kan köra om det igen. Jag är osäker på om det bara står någonting dark här, I don't know. Ska vara co-op. Jag vet inte om co-open sträcker sig till single player dock, det har inte riktigt sett helt och hållet, men det ska i alla fall vara zombie mode bekräftat. Så det har du co-open, men vi får se ifall kampanjen har co-op. Jag är lite osäker, så man kan se det snabbt här. Jag tror inte det. Men vi får se, jag kan ha fel på den fronten. Ja, lite mer om singleplayern, bla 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 bla. Första uppdraget är Normandy D-Day Landing. Ja, som sagt, vi har varit där flera gånger, så jag vet inte hur liksom, intressant det kommer vara. Kommer vara det klassiska COD press X to feel, då du ska känna någonting för att ta upp din teammate från marken, hjälpa han upp. Ja, whatever. Ni vet, ni har spelat. Ni som spelar COD vet vad jag pratar om. Ska vi se. Storyn ska då fokusera på en amerikansk squad i andra världskriget. Men det verkar som man ska även kunna pendla lite mellan olika karaktärer. Man ska nog inte bara vara en, vad förstår det som. Yes. För det var en sån lite intressanta grejer med multiplayer som är lite kul att, som ska bli kul att nämna faktiskt. Bra, precis, där står ju det att vissa tillfällen så ska det vara ändra perspektiv då. Ja, här multiplayer då. Alltså multiplayer är nog den mest fascinerande med det här faktiskt. För här verkligen kan de gå
göra om helt och hållet, som jag kanske sagt med många kodspel, men kan de verkligen göra om? Om de gör om alla killstreaks, som att det sprängs av allt, man dör inte, dör lika lätt av alla killstreaks, de kanske inte är lika powerful. Vi får se hur de gör, de kommer inte kunna ta in alla de här spränggrenarna de har, men de kan ju fortfarande ta in kraftfulla fordon till just till just killstreaks som jag hatar. Som man säger, det ska vara lite mer boots on the ground, inget mer wall jumping eller double jumping, lite mer gammal COD då, från de första COD som COD 2 och Modern Warfare, första Modern Warfare som var väldigt populärt. Då ska vi se, Division var en ny grej. Ska vi se vad det var nu igen. Ja, man ska kunna det, och Division verkar vara lite en nytt sätt, ny sorts karriärmode, de kallar det bara Division. Eller Divisions, vi får se exakt mer vad det innebär när det väl släpps, om det kommer vara något nytt eller bara vara samma vanliga kodgrej. Men att de sätter nytt namn på det tyder på att det kan vara nytt, och man kan ändra sin klass, gear och sin multiplayer-roll på något sätt då. Så det kan vara intressant om man gör, om de försöker nytt med, istället för multiplayer, att de har vanliga klassiska deathmatch, bla bla bla, kanske gör lite mer eventmässigt, lite mer, alltså att multiplayer makes sense, att ni är på ett specifikt ställe, som typ kanske Normandy, vissa försvarar, vissa attackerar, sådana multiplayer matcher istället har varit mycket intressantare att se än bara vanliga deathmatch. Och då kan man göra mer game modes av det här, man ska kunna ta sig upp på stranden, försöka ta ett hus, men mer fokus på det. Jag tror det kan vara intressant faktiskt. Men ja, ett nytt game mode ska vara, även vara War, som ska vara mest likt Battlefield S Operations då, som är det här att man kör en karta, sen nästa karta, eller man kör igenom en karta där, som första flaggan, sen andra flaggan, sen tredje, fjärde, sista, och så går man vidare, men över flera kartor. De ska nog likna i det här då, men fundera på hur exakt man kommer göra det. Är det så att man kanske kommer ha de här scenarierna som man pratar om, att man är först på Normandy, sen det som var efter Normandy, och fortsätter uppåt på, liksom från stranden till upp på gräsen in i en stad. Det hade varit jävligt coolt faktiskt. Då gör de verkligen någonting nytt, och det här kan vara jävligt coolt om de verkligen gör det, vilket jag hoppas på att de gör. För det har varit mycket samma kod nu ett bra tag. Så gärna något nytt. Ja, också det här var nog det mest skummaste. Jag förstår inte riktigt varför de har lagt in det. Headquarters ska vara till ett socialt space där man kan bara gå runt och med sin avatar och bara fjolla runt, hoppa och prata, ingen aning, chatta, visa upp hur man ser ut antar jag. Men det påminner lite mest om vad jag såg, det var en liten trailer om det. Fanns nog inte här, va? Nej, fanns ingen trailer om det just här, men vad den visade var några sekunders tease på det. Vad den visade, så såg det mest ut som typ H1ZS och Battlegrounds, typ lobby, när man startar, att alla bara hoppar runt som galningar och går runt. Jag vet inte, alltså jag tycker det är redan onödigt där, så jag förstår inte varför man ska ha det. Kanske kan vara coolt om man ska köra matcher, att alla samlas i lobbyn först och sen flyger de in i matchen. Jag vet inte, känns fortfarande rätt onödigt. Jag vet inte varför, liksom, varför det finns. Men kan ingen sens i en andra världskrigssättning att ha en sån sak, tycker jag. Men då, vi får se vad de gör av det. De gör i alla fall någonting nytt, vilket också är bra. De försöker i alla fall. De kämpar. Yes. Och givetvis nazi-zombies. De har vi saknat att döda. Det finns ingen mer tillfredsställande att döda nazi-zombies. Så yes, zombies är tillbaka. Och co-op. Och det är nazisten den här gången. Kanske, jag vet inte. Kanske dial it down lite på hur liksom. Det var tidigare lite väldigt så här lite neon, det ska vara mycket effekter, bla bla bla. Och liksom, jag hade gärna sett lite mer skräckinriktat zombie, där man är rädd, där man måste liksom hålla koll på sin omgivning, det är mörkt och det är läskigt liksom. Det här kan vara intressant, jag hoppas att de verkligen gör det, och inte massa bananas vapen, men det kommer förmodligen vara ändå, för de lovar att den kommer vara adrenalinfylld, så jag vet inte fan. Vi får se. Jag hoppas på det bästa i alla fall. Yes, jag ska bara ta lite vatten här. Vad nice. Ja, nästa nyhet var också ganska chockerande.
eller också en ganska chockerande nyhet. Nintendo introducerar New Nintendo 2DS XL. Så ja, det finns ju Nintendo 3DS, Nintendo 2DS som är icke-vikbar men som inte visar 3D. Sen kommer ju den här New Nintendo 3DS som var en upphottad variant. Det fanns även XL-varianter senare. Men en ny Nintendo 3DS som var en variant med bättre CPU. Jag vet inte om GPUn var bättre, men just CPUn var bättre, minns jag att det stod i alla fall. Men den här då ska vara alltså en vikbar 2D-modell av den. Som ska gå och köpa nu. Den var ganska bra pris, 150 euro, eller dollar, tror det var euro. Får se vad trailern säger här framför mig. Dollar, var det visst. Men ja, den ser onekligen snygg ut tycker jag. Den ser otroligt slik och läcker ut. Nästan lite sugen på den bara för utseendemässigt skull faktiskt. Men jag vet inte, känns som en lite konstig move av Nintendo att göra det här. För liksom, de som har Therese, de har nog redan köpt deras. Så jag vet inte vem den här är till för. Visst, det finns ju asgrymma spel till den här. Kanske till för mig som vill byta min som jag har till den här nya. Jag vet inte fan. Men ja, jag vet inte, alltså det finns så många irritationer av en 3DS. Vill du ha en 3DS, köp en begagnad eller köp någon äldre. Lova att det finns kvar i butiken eller någon som säljer. Så jag vet inte vem den här är till för, om man säger så. För liksom, den ger ingenting extra. Det är bara liksom, jag hade gärna sett den här faktiskt som var den första DSen utan 3D. Det var ju visst, det var ju coolt från början. Men ärligt talat, jag körde mest bara att jag ta på det i början, sen stänga av det. Det är väldigt få spel som utnyttjar det på ett unikt och bra sätt. Jag har ofta mest bara avstängt för just att jag vill ha den extra batteritiden med DSen som det blir när man stänger av det. Så inte, det är lurigt. Jag har inte riktigt förstått. Inte hängt med på liksom vad folk känner om den. Vad de tycker om det verkligen är en bra grej. Vi får se, men ja, det är kul att se att Nintendo fortfarande supportar deras DS. Man trodde att de skulle kanske skippa nu när det just Switchen kom. För den var också, och det är också portabel konsol, men lite bättre, lite vassare. Det är liksom konsolspel på handen. DSen har alltid varit liksom mindre handhållna spel, men fortfarande jävligt bra spel om man hittar de som är bra. Så det är ett väldigt bra bibliotek. Om man skulle vilja ha den och köpa den nu, så är det ett otroligt bra bibliotek med spel man kan köpa. Ja, vi får se hur kort den här podcasten blir. Jag har inte så mycket nyheter kvar tyvärr, så det här är faktiskt sista jag har. Jag vet inte hur mycket som jag har att säga om, så vi får se. Får bli en kortare variant den här gången. Också andra chocken. DayZ är på väg in i beta. Ja, vad ska man säga mer? Alltså det har varit i alfa sedan 2014. För att kunna spela det, min kompis tvingade på mig det. Och jag vet inte, det var kul ett tag, sen märkte man att det känns ju bara mer och mer som en mod. Det känns inte som ett eget spel riktigt, för det har inga funktioner utöver det som modden var egentligen. Så jag vet inte om det här kommer vara ett steg närmare kanske att släppas. Ingen aning, med tanke på hur det har gått tidigare. Som sagt, det har varit sedan 2014. Men ja, ändå så kul att de fortfarande uppdaterar den. De kanske har några planer nu när Battlegrounds har släppt och tagit intresset från det här att just vara en survival till att vara mer King of the Hill, Last Man Standing-spel. Vi får se. Vi får se vad de gör med det, ärligt talat. Det ska bli intressant att se när det väl släppt, om de kommer göra någonting mer av det de har. Det var tyvärr allt jag hade idag. Ja, det får ju bli lite kortare avsnitt. Får ursäkta om jag kommer inte ihåg om jag sa det, men jag sa att vi skulle ha gäst nästa vecka som var Pixelart, Jimmy från Pixelart, skaparen av Pixelart, Arvika. Men han kunde tyvärr inte komma, utan han var upptagen. Han hade klarat möte, men jag sa att det är lugnt, vi kör någon annan gång, så vi får se när han kommer helt enkelt. Det får bli en surprise när det är. Rakna bör vara tillbaka nästa vecka. Vi får se vad vi gör då. Nästa vecka, eller nästa vecka blir det givetvis. Då bör man tillbaka från sin turné. Så vi kan kanske intervjua han lite, se hur det har gått. Han skulle ta med sig en hel del kortspel, så ska vi se om han kan hitta något nytt på vägen som han börjat spela. Och
eller nytt som man börjar spela, eller nytt som man vill prata om. Annars så, ja, jag får tacka för min del. Det får bli lite kortare podcast. Jag får lära mig prata lite kortare, så det tar längre tid. Så jag får längre podcast. Men ja, det får bli alles. Så vi får önska er en fortsatt till idag. Så får ni ha det bra. Vår automusik är som alltid gjort av Orling. Ska vi se om jag kan spela den igen. Ska vi se. Sådär ja. We'll be right back.